Har ni hört talas om vaket kapital? Vaket kapital eller vänsterkapitalism är när företag framställer sig som woke i sin marknadsföring för att attrahera samhällets postmodernister. Det här gör företagen i ett försök att öka sina intäkter genom att följa samhällets vänstertrender. Stora företag har mobiliserat till försvar av Pride-rörelsen, feminism och Black Lives Matter. Samtidigt har man spelat ner vår historia och vårt kulturarv genom att påstå att ingenting är skandinaviskt. We're no better than our Viking ancestors. Or has it the oh-so-Swedish meatballs might not be as Swedish as you think, but Turkish. Even the Danish isn't Danish. It's Austrian. And the pride of Norway, the paperclip, was actually invented by an American. Och försökt framställa vita män som toxiskt maskulina och generellt dåliga. To act the right way. I början av förra året skrev glassföretaget Ben & Jerry's en tweet till Joe Biden med en uppmaning. De ville att Joe Biden skulle sluta förbereda USA:s militär för en eventuell invasion från Ryssland in i Ukraina. Oavsett vad man tycker om den åsikten så skedde ju invasionen, det vet vi idag. Det senaste i raden av alla företag som uppmärksammats för att vara woke är det amerikanska chokladföretaget Hershey. Nu inför den internationella kvinnodagen så har de gjort en reklamkampanj där de byter ut ordet Hershey mot her, she, alltså de pronomen som män som gärna vill vara kvinnor vill att alla andra ska använda när de hänvisar till dem. Alltså hon, henne istället för han, honom. Och det är en man som frontar den här kampanjen. My name is Faye Johnstone. I'm the executive director of Wisdom to Action. We can create a world where everyone is able to live in public space as their honest and authentic selves. See the women changing how we see the future at Hershey's Canada. Företagets slogan i slutet av reklamfilmen är "Se kvinnorna förändra hur vi ser på framtiden." Och det sägs av en man. Should I call you Mister? Sen har vi det här hyckleriet under Pride-månaden varje år också. Där så gott som alla stora företag byter till en regnbågslogga här i väst, där det är så trendigt med HBTQ och alla andra bokstäver i alfabetet. Men samtidigt byter de inte till några regnbågsloggor i arabvärlden. Och hur har det blivit så här då? Jo, dessa företag har stora HR-avdelningar och en massa administratörer som själva är postmodernister och som tar med sig det här tänket in i sin arbetsroll. Deras beslut sker ju behind the scenes, men går ofta ut över företagens agerande. De här personerna får stort inflytande över företaget trots att de själva inte är med och producerar någonting som genererar stora intäkter till företaget som de ju behöver. Deras agerande sker ofta helt på aktivistiska grunder. Vänstern brukar, som bekant, inte uppge sig för att älska kapitalism. Men nu använder många anställda sin vänsteridentitet för att påverka politiskt, men också för att dra in mer pengar till stora företag. Men det är långt ifrån alltid som woke lyckas generera mer pengar. Företagens reklam idag liknar ju allt mer politiska kampanjer. Och då är det inte särskilt konstigt att många människor brukar reagera på reklamfilmer eftersom att alla inte tycker likadant. Frågan är om sådana här woke-beslut kommer kännas av mer nu för företagen när inflationen är så hög och i princip allting har blivit dyrare för konsumenterna här i väst. Företagen kommer troligtvis behöva prioritera personal som kan skapa någonting av värde. Istället för att lägga ner stora summor pengar på woke-konsulter. Tror ni att vänsters identitetspolitik har kommit till företagen för att stanna? Eller har vi redan nått kulmen? Kommentera vad du tror här nere.